får inte säga såna ord. Du får inte säga såna ord. Nej, det är lugnt. Jag brukar inte titta på starten. Ja, bra. Axel Witt, Eskilstuna. Samma som försöker en 13.73, ny personbästa för hans del. Han till sig nu på den högra sidan är spåbanan med Frida i Gunnar Nijevic. Söker till min personbästa försöker min 16.79. Där tar han då Niklas Jokis fjärdbästa. En 14 tidigare, han är en 17 i försöken. Det är det. Jämt på dessa tre emellan med knappen för Axel Witt i 50 meter. 34 65 67 75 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
går på linjen 1.13 på 9.6. Vi tar på bästa hjälp för Axel.